Vårt första befäl på plats, insatsledaren, han ser ju att det är kraftigt brandpåverkade gasflaskor då. Så han tar beslutet där och då att göra en defensiv insats och lägger fokus på att spärra av ett riskområde på 300 meter. Allt ifrån syrgas till olika gasblandningar, inerta gaser, helium, argon, nitrogen. Men det var syrgasflaskorna som var orosmomentet. En annan erfarenhet vi kan dra är själva explosionerna från flaskorna. Där kan vi se att splitter flög ungefär 150 meter som längst. Och hela flaskor som kastades iväg på grund av explosioner omkring då, flög ungefär 80 meter. Se hela reportaget på 90 sekunder play.